Hej allihopa och välkomna tillbaka till vår YouTube-kanal. Idag så ska vi göra någonting väldigt speciellt. Jag och Adrian ska göra en Q&A och det är en questions. Carl, vi har inte fått några frågor. Men vi måste ha frågor, det är en Q&A. Vi måste ha frågor, vi ska ju svara på frågorna. Hej då! Skämt åsido, det här är våran Q&A, vilket betyder questions and answers och betyder frågor och svar. Vi ska svara på alla frågor, men inte såna frågor som är som Fox Gamer som frågade. Min fråga är, prutt oj, förlåt, det var inte mening, prutt oj, ups, men det kan gå prutt. Ja, nu kör vi. Ja, nu kör vi. Ja. Första frågan kommer från Pro Gamer 1 och frågan är, hur många subs vill ni ha innan ni slutar? Vi gör så här, om man sätter ihop alla subscribers som finns på hela YouTube och sätter samman i en enda grupp, om alla de subscribers subscriber till vår kanal, så då slutar vi. Precis, då slutar vi. Så det är bara att börja prenumerera. Så om ni inte vill att vi ska sluta, så prenumerera inte. Eller hur? Ja, precis. Bra. Fråga nummer 2 kommer från Greta Paulsson och frågan är, kan ni göra en till irritera folk på tunnelbanan? Ja, det kan vi göra, och ni får gärna skriva vad för jobbiga saker eller vad vi ska göra där nere på tunnelbanan, så ni får skriva det nere i kommentarsfältet. Precis. Fråga nummer 3 kommer från Alice Stjärna och frågan är, favoritlåt av Marcus och Martinus låtar? Hjärtan. Ja. Det blir nog. Vad har vi? Min är, du kan börja. Elektrisk, tror jag. Min är nog också elektrisk. Ja. Yes. Vi är elektriska små pojkar. Nästa fråga kommer från Gustav Tellander och han frågar, hur många år är ni? Ja, vi är 14 år gammal. Vi är 14 år, 02 år. Precis, 02 år. Lundebackens stall frågar. No offense, okej. Lundebacken stall frågar, varför är ni så kul? Vi föddes så. Vi är helt enkelt roliga personer. Vi är kul. Det är kul. Vi lovar. Mm. Okej. Livy Life frågar, vilken är er YouTube crush? Oh, min är sån här, vad heter hon? Den här Livy Life är min YouTube crush. Ja. Okej, min är Lundebackens stall. Mackan frågar, hur hittade ni på ert namn? Jo, det gick till så här. Det var bara egentligen Egentligen skulle vi heta Nerd Pictures förut, men skulle vi? Ja. Nerd Pictures. Ja. Det är en väldigt lång historia. Vi skulle lussa på en galleria med vår klass och då, det är så här, jag tror att vi kom på vårt märke och vårt namn samtidigt ungefär. Ja, just det, förut skulle vi ha så här jättedålig så här ikon, så här, typ Einstein. Vi tycker typ att vi är lite nördiga, så vi tänkte att det passade kanske. Precis. Och eftersom att båda vi har glasögon. Nej, det har vi inte. Okej, nästa fråga kommer igen från Lundebackens stall. Och säger, ibland tuggar jag på löv. Vi tog jag också på det. Då har vi något gemensamt. Precis. Nästa fråga kommer, nu är det 3 frågor här från Lundebackens från Lundebackens stall. Lojal följare alltså. Precis. Ja. Det är 3 frågor här på raken. Det är, vad heter era katter? Har ni någon gång klappat en uggla och pratat norska en liten stund? Okej. Okay. Okay, vad heter era katter? Vi har inga katter. Vi har inga katter. Tyvärr. Inga offensiga skämt här. Okej. Ja. Har ni någon gång klappat en uggla? Nej. Nej, svar nej. Prata norska en liten stund. Jag kan Reiseradio. Reiseradio. Elsa Bergendahl frågar, hur hittar ni på Ingvar och Claudine? Oj, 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 här har vi mycket. Det här är en lång historia. Eller en kort historia. Ska börja med? Ingvar, det var så här, Carl var väldigt ledsen en dag. Och min pappa skjutsade hem honom med bilen. Vad då ledsen? Du var ledsen en dag. Okej, låt mig berätta. Det var så här, Carl var väldigt ledsen en dag. Carl var väldigt ledsen en dag. Och då var det så att min pappa, han skjutsade hem mig och Carl i sin bil. Från hans kontor.
Nej, från skolan. Nej, från hans kontor. Från skolan. Och då så var det så att Karl satt på ena sidan och jag satt på andra sidan. Och Karl typ satt bara... Alltså, what? Ja, det... Jaha, men det var ett skämt. Nej, nej, nej. Jo, jag skämtade. Du gjorde inte så. Jag gjorde det, men det var ett skämt. Förstör inte min historia nu. Okej, jag kör från början nu. Nej, men... Och då såg jag tyckte det var väldigt synd om honom. Så jag tänkte så här, så jag spände några muskler i mitt ansikte. Och det blev den här då. Och då lät jag in en lite rolig röst. Och då så började jag typ titta på honom lite konstigt. Och han började skratta. Och då så började vi komma på mer och mer. Och så kom vi på ett namn och vi kom på en familj till honom. Så då kom vi på Inga Lil, hans flickvän, hans kompis, Hjalmar och hans barn och alltså allt det där. Så... Sen hans föräldrar och hans farföräldrar och allting. Och grejen är att i årskurs 5, då vi kom på den här, så hade vi en show som vi kallade för... Ingvar Show. Och det blev så stor succé, inte för att skryta, men det var faktiskt väldigt... Det blev riktigt bra, vi gjorde 3 stycken. Det var 7 delar, men precis, vi men gjorde det blev 3 stycken. Och... det var 8 delar, väl? Ja. Nej, det var 7. Nej, det var 8. Det var 8 delar. Och vi gjorde de här för hela vår klass. Och de kollade, och vi tog lektionstid för att de skulle kolla på det här. Till och med det är svenska skolan idag. Till och med vår lärare tyckte om det. Tack för att du stöttade oss fram. Precis, ja. Precis. Tack så mycket, jättemycket. Ja. Ja. Och Claudine, ja. Det var en parodi på våran lärare. Inte den som hjälpte oss, utan en annan. Nej, precis. Vi ska nog inte nämna några namn. För vi vill inte att de här personerna ser det här, så det blir inte så bra. I alla fall, det var bara en lärare och som pratade väldigt, väldigt ljust och väldigt irriterande. Så då så skämtade vi lite och gjorde figuren Claudine. Ja. Yes. Kalle Karlsson frågar vilken level på Pokémon Go om ni har det. Ja, jag är level 9. Jag slutade faktiskt. För grejen är, det är typ som Google Maps blandat med lite Pokémon. Det är liksom inget speciellt, känner jag. Det blir lite tråkigt. Och jag är i level 20. Okej, så lite skillnad här. Okej, så... Älskar Hedlund frågar, spelar ni Euro Truck Simulator 2? Nej. Absolut, varje dag. Nej, det gör eller inte. Jo, det är klart att jag gör det. Klart vi gör det. Vi gör inte det. Coca-Cola 123 säger du är bäst och frågar, kan du säga ett tips hur man ska få 3000 prenumeranter? Tack för att du tycker att du är kul. Jag menar, det är ju bara en på kanalen, eller hur? Mm. Sen så, just precis 3000 prenumeranter. Du måste, när det är trendiga saker så ska du göra det, men med den humorn som du har. 3000 prenumeranter är väl kanske, eller jag vet inte, det är inte jättemycket, men det är väl okej, det är bra i alla fall. Men våra tips är väl att man ska göra det man tycker är kul, för att det syns i videon om man har kul och om man tycker om det man gör. Och ja, det är våra tips. Och eller så skapar du bara 3000 YouTube-kanaler och subscriber till dig själv. Precis. Vilket vi gjorde. Mm. Eller vänta, det där tar vi inte med, eller hur? Nej, vi tar inte mer. Nej, okej. Emma Fredriksson till Q&A. Har ni någon tjej om ni inte skulle ni vilja ha? Gillar ni Marcus och Martinus? Tjej med eller utan smink? Och hur många år är ni skulle uppskatta om ni svarade? Jag gillar lite mycket. 1. Har ni någon tjej? Nej. Nej. Skulle ni vilja ha? Jag vet inte. Gillar ni Marcus och Martinus? Ja, liksom det är ju inte mina största idoler. Nej, men jag... Okej, ja, men jag gillar dem i alla fall. Ja, helt jag också. Tjej med eller utan smink, spelar ingen roll. Alltså grejen är bara, för mig i alla fall, det spelar ingen roll. Bara du är dig själv. Precis. Och har ett gott hjärta. Det var allting. Ja. Bra. Hoppas du blir uppskattad nu eftersom vi svarade. Precis, okej. Okay. RT Sweden frågar hur lång är du? Men vi säger hur lång är ni? Jag är 1,65. Jag är 1,75. Raderad användare frågar idol, frågetecken. Wow. Ja, vad är våra idoler, Adrian? Det är... Du var lite jag gillar... okej, vi säger typ YouTubers. Då blir det Comedy Shorts Gamer, Deji och Leafy. Men är det dina idoler? Nej. Säg idoler. Jag har inga idoler då. Har du inga idoler? Nej. Okej, säg det bara då. Nej, jag tror inte jag har några idoler. Det var ett jättetråkigt svar. Någon skådespelare som du gillar? Ja, Brad Pitt. Ja, min idol det är Brad Pitt. Han är bra. Min idol är David Cameron. Är du? Ja,
För det är väl kanske som de, det är kanske dit vi vill komma. Ja, precis. Eller? Jag vet inte som det är. Vet inte vem Brad Pitt är? Han är skådespelare. Jo, Brad Pitt vet jag, men jag vet ju inte den andra. David Cameron, ja. Han som har gjort Avatar och Titanic. Ah, okej. Okay. Okej, okay. Ja. Okay. I alla fall. Så jag tror i alla fall att våra, så jag tror i alla fall att våra idoler är dit vi vill komma. Ja. Som det vi jobbar med. Klara Olausson frågar, hur många gånger har du varit utomlands? Gånger är svårt att räkna. Kanske. Men hur många länder är kanske? Jag vet faktiskt inte. Jag har varit i över 20 kanske. Har 20 länder? Nej, kanske inte. Bara räkna, bara räkna. Nej. Ja, men vi behöver inte ta med när vi räknar. Sverige, Norge. Räkna tyst. 18. Jag har varit 18 gånger utomlands. Nej, du har varit i 18 länder. Jag har varit i 18 länder. Och jag har varit i 21 länder. Vad sa du? 21. Oh. Matilda Hylberg frågar, gillar ni majs? Ja, det är. Absolut. Albert Martling frågar, har ni blivit mobbade någon gång? Nej. Ja, det har jag. Två gånger. Ice Free Run. Du vet, förlåt, du var så jättebra. Ja, jag har blivit mobbad. Okej. Ice Free Run frågar, har du något staket? Nej. Ja, i lägenhet. Väl, du bor i lägenhet. Mm, ja. Jag bor i lägenhet. Ja, han menar om han ska kunna ta sig in i vårt hus. Hur han ska förbereda sig. Ja. Så nej, staket blir det inte. Koden är för mig, så... Så, det är bara... nästa fråga är från Hampus L.E. som frågar, ät bra gratis redigeringsprogram som man kan klippa i. Jag vet inte, till frukost så. Till frukost brukar jag äta iMovie, sen lite Final Cut Pro och... till lunch, och sen tar vi Adobe Premiere Pro till middag. Precis. Och sen om vi tar mellanmål så tar vi Vegas Pro. Precis. Nej, men bra gratis redigeringsprogram, då skulle jag väl säga att ni kan ta iMovie. Börja definitivt, om ni har en iPad så börja filma med iMovie på den, för det var så i alla fall jag började. Och sen så gick vi över till iMovie på datorn och nu har vi gått över till Final Cut Pro X. Precis. Som kostar däremot. iMovie på datorn tror jag inte kostar. Nej. Men däremot så finns det också så här 30 dagars gratis som ni kan få Final Cut Pro och Adobe Premiere Pro. Så det tycker jag att om ni ska börja med YouTube och ni vill ha kanske lite bättre i en månad, så kan ni ju använda de programmen då gratis i 30 dagar. Så det är alltid bra. Utnyttja tiden då. Precis. Väl. Cosmos GG frågar, vad är det pinsammaste ni har gjort? Grejen är, som ni sett i de flesta videorna så skämmer jag ut mig ganska mycket. Så jag skulle nog inte säga att jag tycker något så pinsamt förutom det här i irritera folk på tunnelbanan. När jag står och dansar där. Man hör inte så bra, men jag har väldigt hög musik på min högtalare och det var ganska pinsamt. Ja. Alvina Nutella frågar, om ni levde på 1900-talet. Jag tror hon menar 1900-talet och uppfann datorn. Skulle ni vilja ha pengar eller en diamant som är 4 cm? Ja, du säger bara pengar. Så du menar hur mycket pengar? Ja, pengar antar jag. Ja, kanske pengar. Simon Ivarsson frågar, vad är eran slash din favorit? Rätt. Ja, jag tror att det är svårt att säga en specifik rätt. Ja. Men slags mat skulle jag säga thailändsk. Asiatiskt. Vad? Du säger från ett land. Jaha. Ja, men... Indisk då. Okej. Okay. Indisk. Okej, där är majs gott. Varför bryr du dig om majs? Varför ska alla bli som... Olle Killander frågar, hur kommer ni in på till exempel det där stället som ni intervjuade Frans? Det var så här. Min pappa var inbjuden till den tyska ambassaden innan Eurovision, och om någon jättekonstig anledning skulle Frans gå dit och så skulle man typ ställa frågor till, eller jag vet inte. I alla fall, och grejen var, det var så himla många kameror där. Det var så himla många som ville intervjua, men jag lyckades ta mig fram precis där. Och så filmade jag med min hand så här och bara, ja, och intervjuade. Jag hade min pappas mobil som ljud och min mobil som kamera och intervjuade. Och grejen var, det var så här jättemånga kameror som ville komma fram, men man kanske inte ser det så bra, men så var det. Alice Winlöf frågar, varför började ni med YouTube? PS, jag älskar att ni gjorde det.
Tack så mycket. Ja, som vi sa så höll vi på med en show för vår klass som hette Ingvar Show. Och grejen att vårt sista avsnitt, det åttonde avsnittet, skulle vara lite speciellt. Det skulle ha mycket action och så. Det var svårt att göra det i klassrummet. Precis, så därför så gjorde vi, tänkte vi göra en video. Men det misslyckades. Videon blev aldrig av. Precis, men ur det så började vi intresseras av att göra videos istället för att hålla på med teater med så. Och då så kom Karl en dag och sa, Örren, vi har en YouTube-kanal. Och jag var såhär jätteskeptisk. Jag bara, Karl, vi kommer inte lyckas. Det var jättetöntigt. Men ja, här är vi idag. Jag hoppas att du inte ångrar dig idag. Nej. Bra. Quixel TV frågar, vilka är medlemmarna i Nerd Movies? Jag heter Adrian. Och jag är Carl. Det är vi två som är då de två medlemmarna i Nerd Movies. Det är jag som mest skådespelar, för jag gillar det mest. Och jag spelar mest Ingvar och sen spelar jag andra roller också. Precis. Och jag är det som redigerar. Men vi båda kommer på idéer. Men sen så har vi valt att jag och Adrian gillar mer att skådespela. Och jag gillar mer att redigera. Så då tog vi de rollerna helt enkelt. Yes. Lite Victor och Joel känner jag här. Precis. Men vi vill också tacka väldigt många som har varit hjälpt med oss genom åren. Precis, för ända från början så finns det tre personer som har hjälpt oss hela vägen ända tills nu. Och de, förmodligen fortsättningen. Och det är Felix som spelade Nunnan i Melodifestivalen-parodin. Det är även Alexander som spelar Inga Lill. Och Ingvars flickvän. Precis, och sen den sista är Sam som allmänt hjälper till och är Hans Olof. Precis, och han hjälper till också väldigt. Alla de tre är lika mycket och så. Alla de är fantastiska arbetare. Yes. Karian Isaksson frågar, vad använder ni för redigeringsprogram? Vi använder Final Cut Pro X. Och förut använde vi iMovie på datorn. Precis, och under en så använde vi Adobe Premiere Pro. Och under en så använde vi iMovie på mobilen. X-Freeze HD frågar, kan ni göra en livestream någon gång? Vi har ju inte direkt tänkt att göra det, men absolut kanske i framtiden. Ja, jag vet inte. Dina prenumeranter, jag vet inte, om vi, när vi får kanske 10 000, vi vet inte om vi ens får det. Så jag menar, vi får se när vi gör det. Mm. Vi kommer meddela er om vi gör det. Ja. Yeah. Yes. William Karlsson säger chips eller popcorn? Popcorn, så hårt. Chips, så hårt. Biopopcorn är den bästa. Okay. Alex02 frågar, kan ni göra en parodi på 4 tips hur man gör strike? Tacksam för svaret. Nej. Tyvärr Alex. Tyvärr Alex. Flamecrafter frågar, om ni inte håller på med YouTube, vad skulle det vara då? Grejen att det är inte så att vi skulle väl bara hålla på med skolan. Nu, ja. Eller vänta, du håller på med teater. Få bättre betyg antar jag. Precis, du skulle få bättre betyg kanske. Men fast vad gjorde jag ens liksom, innan jag började med YouTube? Jag vet inte ens vad jag alltså, gjorde. Alltså grejen att vi ju, så länge man inte är över 18 eller så här, över 16, jag vet inte. Men grejen att vi, det är inte så att vi skulle jobba med någonting annat liksom. Så. Jag höll på med kompisar. The Gaming frågar, hur började Ingvar och Petter känna varandra? Ja, det vet jag inte. Alltså Ingvar, Petter är ju en psykolog och Ingvar är ju en person som går till sin psykolog och det är Petter. Så jag menar, vi har inte direkt kommit på någonting till det, men man skulle väl kunna tänka sig att Ingvar har, antingen har Ingvar sökt hjälp eller så har någon sökt hjälp åt Ingvar. Förmodligen har någon sökt hjälp åt Ingvar. Nej, frågan är vem, för han har inga vänner någonting. Ja, och hans föräldrar är i träd, så liksom vem skulle kunna få någon? Han kanske bara stod där någon dag och Karl och så bara drog någon in honom. Ja, eller nej, kanske inte. Men liksom Ingvars symptom är seg, så han är väldigt seg, reagerar på saker väldigt långsamt och är ganska dum. Ja, precis. Men han har faktiskt ett djupt. Han har ett någonting. Stort, han har ett stort hjärta. Ja, elefanthjärta. Bra. CrazyGamer30 frågar, vad skulle ni göra när ni får 10 000 subs? Men nej, det skulle inte förändras så mycket tror jag. Vi skulle säga tack. Vi skulle ha 5 siffror i vår subscribe matter istället för 4. Det är typ det. Och en, vi skulle förmodligen göra någon väldigt, väldigt speciell liksom, om man tänker efter, vi har redan 3 000. Om man tänker, varje har sitt eget liv. Varje gör... Förutom alla fikonton som vi gjort och subscribat oss själva. Precis, förutom dem. Nej, men alltså vi skulle ju... Det, 10 000 prenumeranter är nog ändå ganska långt bort. Men ja, det kommer förmodligen bli något ganska speciellt. Ja, hoppas vi. Ni får gärna komma med idéer. Redan. Det går 7 500 prenumeranter. Movie Kings frågar, vet ni hur ofta en giraff blinkar?
En gång var 45 minut gissar vi på. Ja, jag gissar också det. Precis, bra. Men är det rätt? Ja. Ser 7 the random ranker. No offense. Frågar, när började ni med YouTube? Ja, det är inte så svårt att bara kolla på om. Så nej, det... de har tagit bort det typ. Nej, de har det. Okej, okay, i alla fall. Vi startade kanalen 16 december 2014. Men vårt första klipp lades ut den 19 december 2014. Så vi har hållit på i 1,5 år. Ja, nästan 2 år som har faktiskt. Men jag gillar hur långt vi har kommit ungefär. Yes. Grejen att vi tog det inte så jätteseriöst i början kanske. Nej. Men jag menar, sen Melodifestivalen lades ut så har vi verkligen försökt att anstränga oss. Och vi har nog ändå lyckats. Yes. Helt okej. Ja. Startrip säger, jag gör också sketcher och parodier på YouTube och frågar, kollar ni mycket på parodier? Vi kollar typ... Lite på Daniel Nordberg och... Men det finns en engelsk, eller en amerikansk, men som pratar engelska då, och som gör parodier på musikvideos, Bart Baker. Han är helt okej, tycker jag. Ja, precis. Det är väl typ de vi kollar på. Och vi har sett din parodi på Melodifestivalen och den är faktiskt väldigt bra. Jag älskar din låttext kan man säga. Du har väldigt bra låttexter och vi kommenterade på din video. Så hörni, jag tycker att ni som kollar på den här videon, gå in på Startrip, kolla videon. Den är bra. Den är bra. Yes. Den har jag inte akkord. Vicke Deluxe Liv frågar, vilken är din favorit YouTuber? Eller våran då? Mm. Ska vi säga då svenska och internationella? Ja, du får börja. Internationell är Comedy Shorts Gamer, skulle jag säga. Om jag ska säga en. Mm. Så vi säger en. Så då jag säger Comedy Shorts Gamer. Du? Jag har svårt att välja mellan Comedy Shorts Gamer och Leafy, för båda är väldigt bra. Dock, båda har blivit lite tråkigare nu, men... ja, men jag tar Comedy Shorts Gamer också. Ja. Och favoriter i svenska, bland svenska YouTubers? Jag vet inte, du får börja. Jag vet faktiskt inte. Det får bli... Det har bytt lite hit och dit. Grejen, förut var det I just want to be cool. Vi gillade dem väldigt mycket. Ja. Sen så gjorde de mukbang, så då bara... jag vet inte riktigt. Jag skulle... Jag vet. Vad? PewDiePie. Nej. Men kom igen, det är ju... Okej, ja. Om man inte räknar med PewDiePie så skulle jag säga... Det finns inte så bra svenska YouTubers. Nej, jag börjar inse det. Alla är bra. Vi börjar inse det. Det finns inte alltså, så bra svenska YouTubers egentligen nu. De kanske inte säger det. Vi är de enda bra. Vi är de enda bra för vi bryr oss bara om pengar. Nej, okej. Okay. Men vad ska jag säga? Alltså jag har haft olika perioder. Förut var det alltså det blev cool. Sen så gillade jag typ... Vem var det? Två chips en cola och Lucky Doodles. Alltså alla... Jag skulle nog säga två chips en cola faktiskt. Förut hade jag stora favoriter, nu är alla så här på en nivå typ. För att... Ja, mina favoriter är Pojken Drömmer och Thomas. Nej, min favorit är två chips en cola. Och jag gillar Hia Internet. Kom just. Nej, jag har ingen. Vi bad er även att ställa frågor på Instagram och ni har gjort det. Följ oss gärna på vår Instagram, den är här. Den är riktigt bra, vi lägger upp ibland saker från inspelningar men också saker för när vi lägger ut en ny klipp, så tryck här. Och Snapchat. Eller tryck inte här. Utan Snapchat lägger vi också ut, typ aldrig, men ni får gärna. Ibland, ju. Ja. Okay. När vi spelar in. Första frågan från vår Instagram är Carla Witt som frågar, vad är det mest pinsamma som har hänt er med ett fan? Och där har jag en liten berättelse. Det var så att jag och en kompis gick in på Coop för att köpa någonting. Och sen så när vi skulle gå ut så sa min kompis, men hörru, de där bakom, de sa typ nerd movies eller kände igen dig. Jag bara, åh vad coolt. Så jag gick tillbaka för att kolla om det verkligen var sant typ. Och de bara, åh, är det inte du från nerd movies? Så jag blev så här jätteglad typ. Och istället för att bara säga ett helt vanligt svar som är bara ja eller något sånt. Så gör jag Ingvar minen och nickar till dem. Och det var så, och de bara gick därifrån. Jag bara, typ så, och ja. De kanske inte ens visste vad Ingvar var, jag vet inte. Det var bara jättedumt. Ja. Så det var nog det mest pinsamma som hänt med ett fan. Läs era sista meddelanden ni fick. Yes. Okej, ska jag kolla. Det här blir intressant. Det är min pappa som skriver... Det är min pappa som skriver... Deberes
Y bueno, es el octavo. Trata de descansar buen mañana. Ja, det är spanska. Vi kan prata spanska. Yes, bara vi. För jag är från Mexiko och du är från... Uruguay. Yes. Typ. Eller inte riktigt, men... Ja, typ. Mm. Det sista som jag fått är från min mamma och hon skrev apotek salva, frågetecken, 3 utropstecken och en skrattsmiley. Ja, sådana är våra föräldrar. Okej. Okay. Okej. Okay. Bästa glassen, PS9 bäst. Jag tror vi kan gissa lite här. Yes. Du kan nog börja med mig. Din är X-pop. Rätt, X-pop, det är riktigt bra. Dig vet jag dock inte. Nej. Dime. Dime. Dime, dime, glass, dime. Dime. Dime, dime. Okej, okay. Okay, vad gör ni på fritiden förutom att filma och så vidare? Vi har inga liv. Vi, allt går ut på... Vi har vårt huvud under marken hela tiden. Vi ligger på marken och så fort vi fått en videoidé, då kör vi. Annars är ingen idé. Vi sitter bara ner och tittar ner. Ja, precis. Det är så kul. Det är min hobby. Det är min hobby. Mm. Nej, men seriöst då, vi typ hängde... Alltså grejen är att nu i 8:an så har vi liksom... Vänta, vi har man, går... typ, man har typ ingen fritid förutom att... Pappa. Hola. Hola chaparón. Hola chaparón. Qué? Säg, vad ville du säga? Grejen är att vi var samtidigt. Nej, men vi har försökt att kanske lägga ner mer tid på skolan och vi hänger väl när vi är på fritid så hänger vi med kompisar, men oftast håller på med nerdboys. Ja. För det är det vi vill lägga vår fritid på. Go to school. För då är du school cool. Riktiga förebilder. Okej, okay, fantastiskt. Det här var våran Q&A och vi vill verkligen tacka alla och jättesnällt att ni... Tack så mycket för alla frågor. Tittade. Vi hoppas att ni hade en trevlig stund och glöm inte att gilla och sen så prenumerera, dela och kommentera klippet. Så ses vi som vanligt om 2 veckor med ny humor. Så... Och nya möjligheter. Precis, så... Vänta, vad är det här? Tack så mycket för att ni kollar... Va? Hej! Jag vill tacka mamma, pappa och... Hey, it's Leafy here and today we're going to talk about the most feminist girl on the internet. Hejdå! Nej, men han hade inte på riktigt.